Hur många gånger har du varit otrogen? 2 gånger. Varför? För jag fick inte det jag behövde i sängkammaren. Hur menar du då? Jag fick sexstrejk emot mig. Simon, hur många har du legat med? Över 200. Oj, det är ganska många. Det känns som att sex är en ganska stor del av ditt liv. Det är inte så stor del av mitt liv längre. Nej, men det har varit. Det har varit, ja. Det är mitt förflutna. På vilket sätt? Jag tjänade pengar på det. Jag tyckte det var kul att jobba med sin hobby. Det vill väl alla göra. Du tjänade pengar på det? Mm. Som i att vara... Göra porr. Porr, ja. Han slutar aldrig chocka mig på något sätt. Vilken jävla kille man framför sig. Han är så jävla öppen och ärlig. Han är ju nästan lite för öppen och ärlig ibland. Det blir lite too much information kanske. Jag skulle säga att Simons förra var en katastrof. Jag uppskattar hans ärlighet, men Jesus Christ, den killen har problem. Riktiga problem.